Jag har jour, jag kan inte köra tom, sa chauffören med brytning. Jag ringer sällan och ber dig om skjuts och det är helt upp till dig själv hur snabbt du sköter det här, gick över på ryska. Jag såg mig omkring för att försäkra mig om att också alla fönster var stängda. Samtalet skulle stanna i bilen. Och om du har radion påslagen eller bandspelaren så råder jag dig älskvärt knäpp av. Jag kör vanligtvis taxi. Chauffören lät uttråkad. Och vet du, jag gör det för mitt uppehälle. Andra jobb finns inte. Ibland hör jag av mina kunder, ibland får jag abonnerade turer, politiker eller affärsmän, men det är mycket sällan. Brödet sitter hårt, tjatar han. I alla fall tycks det nummer jag har till dig fortfarande funka, så var inte förvånad. Jag har ett enkelt problem. Det finns en ny knarkled från öst, eller så rör det sig om nya importörer. Folk är helt till sig. Berätta om det. Mannen såg för första gången på mig i spegeln. Jag såg ett par mörka ögon och glasögon med stålbågar. Och så bara tjockt hår, fortfarande svart, trots att han redan var i 50-årsåldern. Han såg ut att koncentrera sig på trafiken, bytte en noggrant fil och lutade sig sen mot nackstödet. Jag vet att underrättelsetjänsten är bekymrad över det och de gemensamma kassorna i Petersburg är heta som kolskyffen i bakugnen. Jag vet att man undersöker olika möjligheter och pratar om finnarna. Chauffören gjorde ett uppehåll. Han blev tvungen att stanna vid trafikljusen och blev stående på bromsen. Egentligen är det konstigt att du frågar. Du borde veta. Åtminstone följer man efter dig. Nu såg han intensivt på mig i spegeln, bytte roll, redo att förhöra mig.